att jag ska göra en jätterolig video. Och jag har sett nu på YouTube några YouTubers som har spelat ett spel som heter YouTube Quiz, tror jag. YouTuber Quiz heter det. Och det ligger typ 3 eller 4 på topplistan på App Store. Och jag tänkte att jag också ville prova det här och se hur bra jag är på YouTubers. För jag, alltså jag kollar ju på YouTube typ hela tiden. Har jag inga läxor eller någonting så sitter jag och kollar på YouTube. För det tycker jag är jättekul. Och jag tänkte se hur många av de svenska YouTubersarna jag kan. Så då öppnar jag appen. Och så börjar jag spela. Ja, det här måste man veta. Det är ju Therese Lindgren. Så. Woho! Första rätt. Ah, massa reklam. Så, ja. Det här är Yukiboy. Det borde man också kunna. Miss Lisabelle. Oj. Oh, men han var ju 32. Miss Lisabelle. Så. Och om ni undrar vad det är som låter så är det Singo. Som håller på att gå överallt. Men jag fick rätt i alla fall. Jag orkar inte med reklamen. Det är reklam hela tiden. Jonna. Oj. Än så länge går det bra. Fast det är väldigt liksom... lätta YouTubers än så länge. Så, men alltså den här reklamen. Klara Henry. Hon sa vad man ser va? Klara Henry. Ja, det fanns inte ett K så det är självklart hon sa vad man ser. Ja, ja. Thomas Ekelius. Oj. Woohoo! Lin Ahlborg. Tova Helgesson. Vilma. Woho! Det känns bra ändå att man kan så himla många. Kejo. Nu känner jag mig jättestolt som kan allt det här. Felicia Bergström. Så, min kamera dog så jag var tvungen att hämta ett nytt batteri. Men nu tycker jag vi kör vidare. Och det här är 2 chips. Så en. Oj, nej. K. Va? Och det här är Anty. Åh, vad är det han? Vlad heter han. Heja internet. Ben... mitt... han är typ en mittkus. Är det mittkus? Ja. Jag trodde först att det var ett G, är mittkus. Ja, mittkus. Liam... Bits? Nej, hur stavas... Hur stavas han då? Nu måste jag nästan googla bara för att se. Liam... Jaha, 2T. Jag trodde det var Z. Nej. Ah, ja. Det kanske var lite fusk, men jag visste... Nu vill inte YouTube-appen att jag skulle spela längre. Så, nu kommer jag in igen. Det här är Sasha... Risha... Oj. Det här är The Bentish. The Bentish. Och det här är Lucky Doris. Nu kör jag sista och det här är Bea. Så, jag klarade alla som jag kört. Jag körde, vad var det, 21 eller 22 nivåer. Och jag klarade alla, förutom Liam Pitts då, hans efternamn. Jag visste vad han hette, men jag visste inte hur han stavades. Men det här var faktiskt jätteroligt och jag kommer fortsätta köra det och se hur många jag klarar. Men jag hoppas att ni gillar den här videon, så hörs vi nästa.
Hejdå! Let me roam your body free.